Hejsan allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt av Konrad Aago recenserar, med mig Thomas Konrad Aago Engström i den här videobloggen som jag driver, där jag en gång varannan vecka plockar fram ett nytt sällskapsspel som jag har testat, visar på hur det fungerar och pratar om reglerna och även då kommer med en utvärdering och en slutvärdering. Det var länge sedan nu kände jag som jag plockade fram ett kortspel, för det har ju varit mycket brädspel på senaste, men ordet sällskapsspel innefattar ju så mycket mer än bara en spelplan med spelkomponenter. En spelplan kan ju även vara uppbyggd av kort, och därför kände jag att den här veckan skulle jag vilja recensera ett kortspel som är väldigt nytt och som väldigt få känner till. Och det kortspelet heter då således Innovation. Innovation handlar om hur 2 till 4 spelare, antingen mot varandra eller i lag för att samarbeta, ska försöka bygga upp som ett litet samhälle med hjälp av uppfinningar som kommer från allt från stenåldern ända fram till dagens informationssamhälle. Från hjulet till elektriciteten eller artificiell intelligens. Och då ska man med hjälp av sina uppfinningar lyckas plocka åt sig poäng och storverk som gör att man vinner spelet. Hur allt det här går till ska vi få reda på här och nu. Innovation är ett kortspel där spelarnas förhållanden och rätt till vad de får göra på sin tur ständigt förändras, och därför behöver man hela tiden fatta beslut om vilka kort samt vilken strategi som gynnar en för stunden. Den här klockan eller cirkeln av korthögar som utgör spelplanen innehåller en mängd olika uppfinningar som har varit med och påverkat mänsklighetens utveckling från stenåldern hela vägen fram till den digitala informationssamhället som vi lever till idag. Varje sån här hög med kort representerar just någon form av era eller tidsålder, och på korten så finner man dels beskrivet vad det är för typ av uppfinning, och dels kan man även se vad uppfinningen har för typ av effekter eller effekt för den spelare som använder sig av kortet. Spelarna, de börjar med 2 stycken kort vardera, varav ett av dem redan finns utplacerat här i spelarens personliga område, medan det andra fortfarande sitter på ens hand. På sin tur så har varje spelare 2 stycken handlingar att utföra, och det finns 4 möjligheter här. Man kan antingen spela ut ett kort från sin hand till sitt spelområde, och de här korten, de sorteras då efter färg. Har man inga kort sedan tidigare av det kortet man spelar ut, eller har man inga kort i den färg av det kortet som spelas ut, då bildar man helt enkelt en ny hög på det här viset. Men annars, om det skulle vara så att kortet man spelar ut redan är av en färg som man har i sitt spelområde, då överlappar man sitt gamla kort och så kommer det nya kortet att ligga överst i högen. Men istället för att spela ut ett kort så kan man istället välja att få dra ett nytt kort. Och då görs detta från den korthög här på bordet vars siffra är av samma värde som det högsta kortet i ens egna spelområde. I det här fallet så har jag 2 stycken ettor ute och skulle därför få ta en ny etta om jag valde att dra ett kort på min tur. Annars så har man också möjligheten att förstås få använda sig av sina utspelade kort. Och helt enkelt utföra de handlingar som står tryckta på kortet. Varpå vissa av de här effekterna kan tillåta att man drar flertalet helt nya kort från någon av de här mittenhögarna. Medan andra effekter kanske låter en stjäla kort från sina motståndares händer. Den fjärde och sista handlingen som en spelare kan utföra, det är den som gör att man faktiskt vinner spelet. Nämligen att lyckas med de storverk som ligger här i mitten av korthögarna. Att lyckas med ett storverk, det innebär att man sitter med så många poäng som värdet på det översta storverket multiplicerat med 5. Så det behövs alltså 5 poäng för att ta över och plocka åt sig den här ettan som ligger överst. Och när man väl har gjort det, då måste nästa spelare ha 10 poäng för att kunna plocka åt sig den här tvåan och så vidare. Och poäng, det samlar spelarna också på sig med hjälp av de uppfinningar som man spelar ut och därefter använder sig utav. Så det finns alltså mycket man kan göra med sina uppfinningar när de väl finns utspelare i ens egna spelområde. Och allting det bestäms då av de effekter som står tryckta på korten. Poängen, den räknas så enkelt som att ett kort från den första tidsåldern, den är värd 1 poäng, medan ett kort från den 7:e tidsåldern är värd 7. Och vilket av de här man får faktiskt plocka åt sig när man får poäng, det bestäms helt och hållet av uppfinningen som man använder sig utav. Men vad som gör Innovation lite klurigare än vad det kanske framstår som, och som även starkt bidrar till att man faktiskt behöver tänka igenom vilka uppfinningar man bör använda sig utav på sin tur, det är de här ikonerna som finns upptryckta på varje uppfinning. För när en uppfinning ska användas, då tittar man på vilken typ av ikon som involveras i användandet av uppfinningen. Och därefter ska alla spelare, alla deltagare, inklusive den som aktiverade kortet, kolla igenom hur många av just den ikonen som man har totalt
på de uppfinningar som finns i ens spelområde. Om det nu skulle vara så att det existerar en eller flera spelare som sitter med åtminstone lika många sådana ikoner som den aktiva spelaren själv har, då får även de spelarna lov att utföra de effekter eller den effekt som den aktiverade uppfinningen har, innan självaste spelaren som aktiverar kortet får använda den effekten. Den här regeln blir dock bakvänd ifall det skulle vara så att en så kallad I demand-effekt kommer in i spelet, vilket är en offensiv effekt som resulterar i hur spelarna interagerar sinsemellan varandra. Om det är så att man använder en I demand-effekt, då ska man istället försöka ha färre ikoner än vad den aktiva spelaren har för att få använda den effekten precis som den spelaren gör. Och ett effektivt sätt att få fler ikoner synliga på sitt spelområde, det är genom att så kallad spleja sina korthögar, som reglerna kallar det för. Att spleja en korthög, det innebär att alla de korten som man har i en av korthögarna på sitt spelområde kommer att få en eller flera symboler synliga. Alltså inte bara kortet som ligger överst, utan även de kort som ligger där under. Och då blir ikonerna antingen synliga till sin vänstra sida eller till sin högra sida, alternativt den undre sidan. Och beroende på vilken sida som blir splayad så får man antingen färre ikoner eller desto fler ikoner. Man kan få två om man splayar till höger, man får bara en om man splayar till vänster, men man får tre ikoner om man splayar uppåt. Och vilket håll man får spraya åt och när man får spraya, det är också en sådan sak som bestäms av effekterna på ens uppfinningar. Så kortfattat då om Invasion. På en spelares tur så får man utföra två stycken av fyra handlingar, där man antingen då kan spela ut ett nytt kort, dra ett kort, använda sina uppfinningar, eller så försöker man lägga beslag på de här storverken som finns i mitten i 10 stycken olika former. Uppfinningarna som man spelar ut, det är de som bestämmer vad man får och inte får göra. Och målet med spelet är att på ett eller annat sätt, med hjälp av sina uppfinningar, samla på sig poäng. Poäng som man sedan då använder för att försöka lägga beslag på de här storverken här i mitten. Spelarna kan även försöka uppnå de speciella kriterier som de här specialstorverken som det finns 5 stycken av på sidan kräver. Och oavsett vilka typer av storverk som man plockar åt sig, så är det den spelare som sammanlagt först får 6 stycken storverk liggandes på sin sida av spelplanen som faktiskt vinner spelet. Det finns dock även andra sätt att avsluta spelet på, genom till exempel effekten av en speciell uppfinning, men då är det istället antalet poäng som varje spelare sitter med som bestämmer vem som har vunnit Innovation. Och det var alltså kortspelet Innovation, det här så otroligt enkla men ändå hemskt roliga spelet att spela. Som ni ser så är det ju inte mycket till regler ändå, det går väldigt snabbt att komma in i, och ändå så är det så himla mycket, det finns så mycket till Innovation. Vad jag tycker är så otroligt roligt med det här spelet, det är just hur spelet hela tiden förändras, hur reglerna förändras och förutsättningarna för varje spelare. Det påminner lite grann om Flux för mig. Flux är också ett kortspel där man hela tiden förändrar hur spelet spelas och vad spelet går ut på. Här går förvisso spelet hela tiden ut på att man ska samla på sig sina storverk och sina poäng. Men just hur man gör det, det är det som är så himla kul, att alla de här otroligt många uppfinningarna som finns i varje tidsera verkligen påverkar ditt sätt att spela på, vilken strategi du lägger upp egentligen och hur du vill roffa åt dig de här poängen för att sedan slutligen då också kunna komma åt de här storverken som gör att man vinner. Det är väldigt, väldigt stor variation på kortet, eller kortspelet överlag tycker jag. Det finns väldigt gott om kort, de funkar på väldigt olika sätt. Det finns ju kort som gör att man som sagt interagerar mellan spelare och kan sätta lite käppar i hjulet för varandra. Och sen så finns det bara kort som helt enkelt gör att man själv frodas väldigt mycket. Och det som är extra smart tänkt verkligen också, det är ju det här som jag pratar om, som gör att när man använder sig av en av sina uppfinningar så måste man samtidigt ha i åtanke att kommer nu någon annan spelare att få kunna använda sig av den här uppfinningen, eller är det jag som har flest ikoner av just den ikontypen som blir använd nu när jag använder, när jag liksom aktiverar det här uppfinningen, det här kortet. Det gör väldigt, väldigt mycket för spelet verkligen, just att, men har du då ett kort som till exempel tillåter att du får stjäla kort från en annan spelare, ja men då kanske det
den effekten kommer du kunna använda av någon annan av dina motspelare också som helt plötsligt stjäl ett kort från dig. Så det gäller att hela tiden tänka på vad man lägger ut för någonting och sedan huruvida man spelar eller inte. Och det är ju också någonting som man måste tänka på, just det här med att de uppfinningar man lägger ut, de överlappar ju varandra när det är samma färg på uppfinningen som någon uppfinning man redan har ute i spelet. Så att då får man ju också ha i åtanke, är det värt att börja använda den här uppfinningen istället för den uppfinningen som jag redan har av samma färg, för de kan ju göra väldigt olika saker. Det finns dock sätt, naturligtvis, som gör att man kan få plocka ut kort, som de korten som ligger överst i varje korthög i en spelområde, och lägga dem underst istället, så att de korten man har använt sedan tidigare kan alltså komma tillbaka också. Jag tycker det finns mycket med Innovation som är väldigt genomtänkt och väldigt roligt, samtidigt som det är ett enkelt spel, det är snabbt att lära sig, det går snabbt att spela, men det har väldigt mycket i sig. Man får tänka väldigt mycket ändå på vad man gör och hur man gör det, hur man vill uppnå sitt mål med att försöka vinna spelet. Så Innovation är ett spel jag varmt kan rekommendera, och jag tackar så hemskt mycket mina sponsorer worldofboardgames.com för att jag har fått det här spelet. Naturligtvis, i sedvanlig ordning, så är det så att ni som vill köpa det här spelet just nu har en väldigt förmånlig rabatt på 10% ifall ni då beställer det från just worldofboardgames.com eller går till butiken här i Umeå på Karlshem och köper spelet där. Lämna bara ett meddelande som är Konrad Dag och recenserar, så att de förstår att ni har sett den här recensionen med mig, så får ni alltså 10% rabatt på Innovation fram till dess att jag lägger upp nästa recension om 2 veckor. Just nu så har jag för mig att spelet är slut, men fler spel är på väg, så att ni kan alltid bara göra en förhandsbokning och reservera ett exemplar av spelet, så ska det säkert lösa sig. Det var vad jag hade för mig för den här dagen. Jag vill tacka alla ni som tittar, alla mina prenumeranter, alla som följer mig på Facebook, min Facebookgrupp Konrad Dag och recenserar. Och så vill jag tacka alla på Nordsken, den här spelfestivalen som har varit i Skellefteå nu under den här helgen som just var. Jag var själv där under lördagen, den tredje, och hade fantastiskt roligt verkligen. Fick träffa väldigt mycket folk, väldigt trevliga människor och spela en hel del spel också. Jag vill verkligen sträcka ut en hand och ett tack till alla er som fanns med här, som hälsade på mig, som spelade spel med mig. Jag vill sträcka ut ett extra tack till arrangörerna av Nordsken som faktiskt arrangerade det här och som bjöd in mig. Jag vill tacka World of Board Games som var snälla nog att ge mig skjuts dit när de ändå skulle dit själva. Och så vill jag ge en extra liten fist bump till Jocke som kom fram och hälsade på mig, som jag känner igen sedan tidigare, som är en gammal prenumerant av mina videoklipp. Jag är återigen väldigt ledsen över att vi inte hann spela något spel, Jocke, men förhoppningsvis så ska det bli någonting mer av det nästa gång istället som vi träffas. Det lovar jag verkligen. Så med det vill jag säga tack för mig, och vi ses igen i ett nytt avsnitt med Conor och recenserar om 2 veckor. Farväl allesammans!